Nu ska jag och barnen göra vår första vlogg. Så idag ska ni få hänga med oss en vanlig dag och se vad vi gör helt enkelt. Ja. Bara så här en vanlig dag. Hejdå! Och det har ju äntligen blivit maj och solen tror vi är här för att stanna. Så idag ska vi faktiskt odla och plantera lite frön. Och vi har inte försått och vi är ganska sena med det här. Men den där kanske kommer, den där borde komma upp snart. Ja, men så vi tänker att vi har struntat i allt som heter att förså och allting sånt. Så vi bara sätter ner allting direkt ändå och så hoppas vi att vi får lite skörda lite sen senare i sommar eller sensommar. Anledningen till att vi inte har sått än kanske är för att det har varit ganska tråkigt väder. Ja. Plus att våra odlingslådor behövde ju en omgång med målning. Ja, och vad gjorde vi igår, Theo? Målade. Vi målade. Ska vi visa hur det blev? Ja. Det blev superfint. Så jag har tagit lite bilder på hur de såg ut innan och de ser ut så här. Och nu ska ni få se hur de blev efteråt. Är ni var snabba ni? Ja, det har torkat va? Ja. Titta. Tada. Tänk sen när det växer här. Hösten tillbaka. Det är springtävling. Oj, vilken väg tog du då? Kan du berätta till er hur vi gjorde? Du kan få komma och visa. Vad hade vi för färg? Svart slamfärg. Ja. Ja. Och den färgen var så himla bra att måla med. Och enkel att måla med. Ja. Så här ser de ut nu. Jättefina. Och sen så målade vi den här också. Det här lilla staketet som vi brukar ha tomaterna emot. Men det ser ju rätt så trist ut här inne. Och så blev det några svarta stenar. Ja, för vi spillde lite. Ja. Eller hur? Men det gör ingenting. Det gör absolut inget. Och här har vi ju en... Vad är det här? Det är en liten grön grej i våran låda här. Glöm den. Vad är det för något? Nej. Kommer ni ihåg vad det hette? Nej. Persilja, va? Och det var en sån här persilja som vi köpte i affären förra året som vi satte ner en sån kruka. Och den har klarat sig hela vintern. Mm. Ja, vad heter den där? Jack. Ja. Och här ska vi ha ärtorna då sen. Så de kan klättra upp i det här lilla nätet. Och här hade vi zucchini förut. Zucchini har vi haft. Och där hade vi morötter. Där hade vi morötter. Där hade vi... Ja, grönkål tror jag vi hade. Och mangold hade vi den som är vid dig. Och den där då? Potatis hade vi där. Jag tror att det kan vara bra att byta plats på grejerna. Ja. Ibland. Oj. Här är en gammal mangold. Jag tror inte att den kan börja växa. Vi kan ju ta de här löven, mamma. Ja, och så, vet du vad vi kan göra? Vi kan också bara gräva... Om man liksom gräver om och gräver runt i lådorna. Så tror jag att det går bra till lite löv. Och här har vi faktiskt... Det här är också lite kul. Vad är det här? Jord. Jord. Och den här jorden alltså har legat här i ett år. Förra året när vi planterade så blev det lite jord över. Så det är perfekt nu för det behöver inte handla om ny. Stora kaniner kom så ska jag visa dig. Kaniner då? Ja. Men det har ju inte varit så snyggt där. Ett år har den legat. Mamma. Gillar du inte orange? Nej. Men jag kan ta en orange bade. Ja. Jag kan ta orange. Det kan ta orange. Vad skulle du visa, Theo? Ja, visa kaninöronen då. Vart hade vi dem? Vi följer efter Theo. Och kaninöron, det är någonting som växer i trädgården och är
supermjuk. Oj, vad stor! Jag har bara sett att vi har små. Var den mjuk då? Ja. Ja. Här är kaninöran. Det är sex. Sex. Och öronen är så här lite... Lusna. De är jättemjuka att känna på. Här är ett berg. Det här ska vara när min kompis Klara var, så har vi ritat på stenen. Då har ni ritat på den här stora stenen, ja. Det har ni ritat på stenen. Det är perfekt, då kan man rita och så regnar det bort och så kan man rita igen. Det är bra med dem. Ja. Oj. Wow. Hörrni, vad säger du? Ska vi ringa till bilen och åka och inhandla lite? Selma, skynd dig! In före Tio! Nej, Tio är redan där! Det var min. Det kan vara... På den tror jag att vi hittade på stranden. Gjorde vi? Ja. Tog vi den? Ja. Vi har visst snott en spade från stranden. Men det är så här, det var ingen annan där. Och Don hade nog glömt den. Så hellre att vi tog hem den och lekte med den. Ja. Än att den låg där och kanske hamnade i havet som skräp. Ja. Och nu vi erkänner, vi har tagit en spade. Jag har två. Mamma, jag har skogsmaskinen. Jag har skogsmaskinen. Du har skogsmaskinen. Ja, jag har det. Ja, de har varit här i skogen med oss. Och tagit ner... massa träd. Ja. Vi hade jättemånga träd som stod liksom precis vid staketet här. Och de hängde lite över våran tomt. Så vi fick ta ner dem om vi ville. Och det ville vi. Och det känns extra skönt nu efteråt. För det visade sig att en jättestor tall som lutade över gården var liksom halvt rutten i stammen. Såg han när han tog ner den. Och det blåste väldigt mycket häromdagen, ja. Så pappa var lite orolig att den där tallen faktiskt skulle trilla omkull. Ja. Och då hade inte mamma blivit glad, för att den stod, jag ska visa, den stod i höjd med mammas kärlekstorp. Men pappa, han hade nästan önskat att den här tallen skulle trillat ner på torpet, för pappa har ingen lust att renovera torpet. Men det vill mamma. Han vill rasa torpet. Men mamma vill att vi ska fortsätta att göra det fint. Kom här mamma. Vi har ju faktiskt lyckats övertala pappa om att börja lite grann. Det skulle kunna bli finare om man byter ut plankorna och målar. Exakt. Mamma, kolla här. Man kan göra så här. Att man byter plankorna och målar. Och tar ut lite grejer för att det är så mycket grejer. Ja. Vi och rensar vinden där. Ja, för jag tänker att vi ska ha det som ett förråd till förvaring av möbler och virk och sånt. Och sen ska det bli ett till förråd där. Exakt. Men jag tycker att det skänker liksom gården så himla mycket fint. För att då kan man kombinera det här huset som vi har renoverat i lite så här modernare stil. Med liksom det här gamla falufärgsröda torpet. Så jag är supernöjd över att de var här och tog ner träden och mitt kära torp räddade. Förut tyckte jag samma som pappa skulle riva det, för tyckte du? Samma. Ja. Men nu har du ändrat dig. Ja. Vet du varför du kanske har ändrat dig? Om jag får gissa. För att du vet hur fint det blev nu när vi gjorde om ena sidan. Eller? Ja. Ja, ska vi gå och visa? Ja. Lalalala. Men jag känner att vi måste... gör om taket innan vi fortsätter med väggarna, för jag tror att det blir enklast. Kolla, så här ser det ut. Och den där baksidan där och sen där och sen där. Och här längst ner är det liksom, ja. Man kan se rätt in här helt enkelt. Så allt det här behöver sig bytas ut. Men om man kollar här. Oj, vad många bränner. Så kan man se att på den här sidan. Så har vi faktiskt gjort det. Då har vi målat
och bytt panel. Så vi, ja, vi det tog stopp ungefär det där. Ja. Och Selma, har du döpt humlan till något? Besito. Vad heter den? Besito. Besito? Ja. Wow, det låter lite spanskt. Nu är det dags att åka. Ser det ut som att jag springer framåt fast det går vattnet? Cool. Och du har ju lärt dig att knäppa fast dig själv. Så himla skönt. Ska jag bara känna här? Jag brukar bara kontrollera så att det är bra. Stänger vi. Längst in då. Ja, har du blivit så lång? Nu ska du Selma. Kolla. Kolla Selma. Nu är vi äntligen hemma igen. Ja. Och har vi hittat några grejer? Vad hittar vi då? Järn. En liten räv. Blommor. Blommor. Och mat. Ja. Ja. Men jag är rätt hungrig. Så det kanske är dags för lite lunch, eller vad tycker ni? Ja. Så vi får lite energi när vi ska börja plantera blommor och odla frön. Ja, det blir också lite kallt. Fryser ni? Det var ju så soligt. Vad hände med solen? Det försvann ju. Ja, vi gör lunch helt enkelt. Så får vi se sen om vi orkar gå ut och fortsätta. Men det tror jag. Det går bra, vi behöver äta lite lunch innan vi går ut, så vi kör klassisk banan, pannkaka, banan, ägg, blanda, stek i kokosolja, lite salt, check. Nu är det färdigt, kan ni äta era banana pancakes. Jippie, gotta. Ni har någonting på? Det finns jordnötssmör. Inte jag, jag är inte något. Du är inte något, har jag så? Mm. Så nu är vi mätta och redo för att jobba lite. Så då köpte vi de här blommorna. Ja. Och de här. Och sen så hade vi våra frön. Ja, de ska vi odla nu. Vi köpte... Den där. Två nya. Den där. Jag tänkte att den där såg lite rolig. Ja, och den här brukar vi faktiskt köpa och äta. Mm. Hemma, kålrabben. Och det stod att den var lätt odlad. Mm. Och sen så köpte vi... Hickepurjo. Och den var också lätt odlad. Det har vi aldrig testat. Så vi köpte två nya som vi aldrig har provat. Okej, men nu ska vi ta ut blommorna i klickarna. Vi börjar med blommorna. Men vet du, jag tror att vi förflyttar oss till gräset. Ja. Så med all jord och sådär så blir det enklare. Så nu planterar vi helt enkelt. Det är kul att ha mormor. Har mormor att leka kulor? Ja. Ja, för då har vi fyllt... Vi har fyllt, halva ungefär, inte riktigt kanske men nästan. Och sen så lägger vi lite fiberduk. Som vi lägger på. Och sen fyller vi med jord. Och sen är det dags att plantera. Varför? Mm. Jo, men för att jag tänker att vattnet, när man vattnar, stannar kvar lite längre. Och sen så att man har lättare sen om man ska kanske nästa år vill byta ut jorden. Så har det inte blandats med stenarna.
fyller vi på lite ny finjord, eller ny, den har legat på tomten i ett år, men nu kommer den till användning i alla fall. Tio är bra med spaden. Vad hade vi den andra spaden då? Den här sämre snoten. Nej, den ligger här. Titta. Om det inte skulle ha kommit någon människor, då skulle det inte kunna ha kommit någon barn. Nej, precis. Man tar ut. Ja. Jorden. Nej, nu har vi fyllt på krukorna med nyjord. Det är vi snart klar i den där. Så ska vi sätta ner de här blommorna. Så om du vill, Selma, så kan du ta ur de här. Det är som krukor. Okej, vad räcker det här? Nu får du hålla lite försiktigt i blomman här. Och så klämmer du så där på krukan. Som du... Ja, vänta, så hörni. Kläm på krukan. Det gör jag då. Kläm på krukan lite. Ska jag platta så här eller? Kläm på krukan flera gånger. Kläm. Så. Och sen... Kläm. Så, titta. Ta-da! Och sen får du ställa den här på. Här. Mm. Ska vi ha en sån stjärnöga? Du ser inte till den nu. Vad är stjärnöga? Stjärnöga, det var de lila blommorna ni valde. Ja! Bra, Tio! Jag skapade så kom den nu. Koll på klämmande. Ska jag sätta? Jag kan hålla den. Kolla, här kan den här. Och så, kolla. Och så kolla. Får du lite i krukan. Mamma, där kan den där sitta. Kolla där. Vilka envisa du fick. Vilken ska jag ta då? En sån som Tio har kanske då? En vit? Du kan också vända upp och ner, Tio. Titta! Ta-da! Kan du ge den? Och här är palsternackan. Här har vi lite... Var ska allting komma ut här? Ärtor. Var ska allting komma ut här? Den är inte öppnad. Här är zucchini. Plommon. Och tomat. Oj, håll dem upp. Här är chili. Ja. Sallad hade vi också. Morgon. Vad är det här då? Grasse. Har du gått grasse? Får se. Vilket... Ja, precis. Vilket håll kommer det? Sallad. Och sallad. Han ska sitta i det. Ja, precis. De ska sitta så här. Ja. Som man vet. Vilka som är tomat och morot. Tomat. Att mamma, de som tar bort. Morot. Pappa kommer nog bli sedan. Ja, för nu odlar vi chilisar till pappa. Ska jag sådär nypa för lite? Och lite på det. Och så. Fast det är nästan enda. Ska du nypa för hålen? Ja! Vad bra. Bra. När ska vi jordgubbsrör? Färdigt? Mm. Ser du? Ser du? Ett djur till? Får jag? Massa djur i de här låten. Nu ska vi se. Här får det bli en liten krydd. Jag vet inte om jag har dödat de här. Ser lite torr ut. Vi provar att sticka ner dem i jorden. Så
då märker vi om de tycker att de kan fortsätta växa. Men den här tror jag däremot mera på. Gräslök. Och så blir det ärtor längs här lilla nätet. Vad är kvar? Och du är så duktig att ta bort alla de här monitorna som har börjat sticka ut. Salladerna kan du lägga i den lådan där borta. Här? Ja. Men gud, hur ska vi få plats med allt den där? Här. Det är för mycket grejer. Kålrabbi får vara här. Purjo ihop med palsternacka. Ja, vi testar och ser hur vi får ihop det. Nu är det morötter här. Och nu ska vi täcka för här. Ja, precis. Då får man täcka för. Jag täcker där. Perfekt. Det kan också göra. Jag gillar inte lika kladdig. Nej, precis. Du gillar inte att bli kladdig, va? Vad ser jag på dina händer då? Så rena. Kolla mammas. Svarta. Okej, det här ska jag täcka igen. Mm. Oj, nej. Vad hemskt. Fick du på handen? Så. Jag gillar inte att få på handen. Nej, det är okej. Nu kör vi kålrabbi då. Gör man bara ett hål eller? Alltså jag har aldrig gjort. Så vi ska läsa vad det står. Mm. Bara 1 cm ner och 40 cm emellan. Och 25 Vad ska morötterna? Morot, ja! Skylten! Morot i hela den här lådan. Nej, den som du står vid. Om du vänder skylten hitåt, Selma, så man, om man kommer här ner till landet så här. Lalalala, nu ska jag morot, undrar vilken låda det är. Då vet man. Tänk om du öppnar upp en morot precis där. Jag tror faktiskt att hon missade en rad precis, så det blir toppen. Ska det här va? Vad är det för något? Lök. Vi köpte ju faktiskt purjolök, så då kan vi sätta den i purjolåda. Den. Det går bra. Så här såg frön från kålrabbi ut. Kan ni gissa innan hur ni tror att de ser ut? Vilken färg? Grön. Grön. Och hur stora? Mitt mellan. Mitt mellan. Ja, där, det var bruna. Ja, bruna är de nog. Och lite mitt emellan, va? Mm. Ja. Jag tar. Okej, ska vi göra en rad eller? Ja, vi gör en rad. Gör två rader i den här, för det här skulle vara ganska långt ifrån varann. Här, okej, här gör vi en rad. Mamma, här gör vi en rad. Så det här. Ja, nu läser vi. Titta. Nu gör jag så här. Ja, det är det. Så. Och så. Här kan tomat sitta. Vi ska inte ha tomater. Men jag sa till dig, ställ tomat vid staketet här. För det kommer stå krukor med tomater där. Så, nu såg vi sista då. Då blir det palsternacka. Så vi körde i hela den här lådan. Nu får man ta en och en. Jag kan ta lite. Ja. Bra. Tack så mycket för att ni har med den här dagen. Ja, och varit med när vi har odlat och grejat. Ja. Det gick jättebra och det är så skönt att vi har gjort det här nu. Så nu ska vi bara gå in. Ja, vi ska gå in och äta lite mellis. Ja. Men vi ska vattna och vattna och vattna och vattna och hoppas på att solen skiner så vi får skörda fina grönsaker sen senare. Ja. Okej? Okay? Ja.